Det kändes som ett lotteri. Vem ska nu bli drabbad, så att säga? Det här kan hända alla. Folk grät ju och tyckte det här var rent hemskt. Ja. Om man kan göra en sån här grej. Om man kan gå och sätta fyr på en kyrka. Han ser att han har någon form av rätt att göra så här. Och att det är liksom inte hans fel på något vis. Utan det här är ett hämnd och ett hat han har. Och det är ju en jättesorg alltså. När man har levt och varit liksom granne med möllan i så många år. Och så bara är den borta. Borgström har alltid tänkt till när han gör sina dåd. Vi har ingen naturlig orsak till att det har börjat brinna. Så att vi kan inte frihetsberöva någon förrän vi har ganska mycket på fötterna. Och det har vi inte. Klockan var ungefär 14:45, 14:50 när jag väcktes av att det bankade på dörren. Vakna, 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 det brinner. Polisen fick larmet strax före 3 i natt att det brann i ett flerfamiljshus på Bollhusgatan i Ystad. Nu under morgonen har den så kallade gryningspyromanen anhållits. Han är på sannolika skäl misstänkt för att ha tänt eld på huset. Branden i hyreshuset på Bollhusgatan i Ystad i december 2010 blir slutet på Ulf Borgströms långdragna mordbrännarkarriär. Då har Skånepolisen jagat honom i 20 år. Men hans brottsliga bana börjar betydligt tidigare än så. Man kan ju säga att det är en person med en väldigt tragisk uppväxt. Föräldrarna skildes när han var bara ett par, 3 år gammal. Fick en styvfar från 3-årsåldern som var väldigt hemsk mot både han och brodern. Och brodern beskriver det som en uppväxt som, utifrån boken En pojke som kallades Det och som mord på 2 små barn. Han hade antidepressiva medel för han var 8 år gammal. Började gå småbrott, stölder och liknande saker i tonåren. Kom in i missbruk, kom upp på ungdomsvårdsanstalter och så blev det, lärde sig mera, kom vidare. Vid 37 års ålder har Ulf Borgström suttit inne 12 gånger, bland annat för bränder i telestationer. När han kommer ut från ett kortare straff den 21 november 2000 så har hans fru och barn fått nog och lämnat honom. Han anser att hans misslyckade liv är samhällets fel och nu vill han hämnas. Han hade blivit av med alla sina tillhörigheter. Sociala myndigheterna gav honom ingenstans att bo utan han blev utkastad på gatan. Polis hade sett till så att han inte hade en tillhörighet kvar. Detta är alltså hans egna ord. Han sätter då upp en 10-årsplan som han kallar det för. Att han i 10 år framöver kommer att hämnas mot samhället. Och han kommer att stegra detta. Och avsluta med en verkligt fyrverkeri. Man kan säga att Borgström är väldigt glad för att använda objekt som har anknytning till honom själv. Det finns pyromaner som tar troféer från sina brandplatser. Men Borgström gjorde inte det utan han satte ett signum istället. Det signumet kan bestå i att han valde en siffra som har med honom själv att göra. En nära siffra kan jag nämna här, det är ju hans födelsedata. Han är född den 6 november. Och just objekt med siffrorna 6 och 11 återkommer ganska ofta på de bränder där vi har haft anledning att tro att han har varit. På de platser där vi hittat spår, då har det varit i form av en ljus- och en toalettrulle. Det är en fördröjningsmetod. Man kan göra det på olika sätt, men man använder en fördröjningsmetod som kan ta upp till 9 timmar innan det antänder. Och då menar han på att när det brinner, då är jag ju i en annan kommun. För det har ni sett. Och då har jag sett till så att han har alibi för att ha suttit på ett visst café eller varit på en mack och blivit filmad vid den tidpunkten. Så vi ska veta att när det brinner på ett ställe, då är han där. Sedan den 21 september 2000 ägnar sig alltså Ulf Borgström helhjärtat åt att anlägga bränder. Det börjar med tomma byggnader, men ju hårdare polisens bevakning är och ju mer han sitter häktad, desto djärvare blir han. Från och med mitten på 2000-talet riktar han in sig på kulturbyggnader,
Sådana som aldrig ska gå att bygga upp igen. Bland annat brinner den ovärdeliga Nils Holgersson-gården i Västra Vemmenhög ner till grunden 2004. Även byns kyrka utsätts för ett brandattentat. Ulf Borgström fälls i tingsrätten, men frias i hovrätten. Inför rätten hävdar han sin oskuld, men Dan Granvik får andra signaler. Och då säger han också, jag ska ta ett K. Det är ett uttryck som vi har tytt i att det är ett kulturminne. Och sen kan jag säga att ni kan titta på en 20 så får ni själv räkna ut. Jag tog hem det på mitt köksbord och satt och funderade på kvällen. Och min fru är mycket engagerad i det. Jag har blivit det naturligtvis med åren här. Så hon klämde ur sig, ja men det måste ju vara 20-kronorsedeln. Ja, naturligtvis är det det. Tittar man på den sidan där så är det Nils Holgersson som flyger över Nils Holgersson-gården. En vecka senare brinner det i Hammenhög. Då går först ett kulturminne och sen kyrkan. Mönstret är exakt kopia på hur han gjorde i Västra Vemmelö. Vi har ingen naturlig orsak till att det har börjat brinna, varken här eller borta i kyrkan. Och när det gäller beviskraven så är de så pass höga på bränder så att vi kan inte frihetsberöva någon förrän vi har ganska mycket på fötterna. Och det har vi inte. Det var ju stor uppståndelse och där, och hela Hammenhög kom ju, och folk grät ju och tyckte det här var rent hemskt ju. Om man kan göra en sån här grej. Och det förstår man, det var ju många känslor ju. Om man kan gå och sätta fyr på en kyrka. Ja, det har vi här som man satte fyr först. Här på detta fönstret här. Till fyr och landa här i bänken. Vi tog det på i kudden här. Och i stort hål i bänken här nere. Sen flammade det upp och tog i gardinerna. Där, som bara tog det fyr där. Men hela kyrkan här inne var rent rökfull, så man såg inte fram någonstans här. Det var tur så var det bara rök som vibblade runt, men det var rätt kraftigt. Kulturbyggnaderna i Skåne är bara några av de anlagda bränder mot kulturminnen som Borgström misstänks ha anlagt. I Småland 2005 totalförstördes Emils snickerboa och Astrid Lindgrens barndomshem utsattes för ett försök till anlagd brand. I Dalarna, där han 2005 faktiskt blir dömd till 3 års fängelse för försök till mordbrand i 2 fabriker, misstänks han även försökt elda upp Sorns gammelgård. En annan kulturbyggnad som brann var Möllan i Skivarp. Jo, jag skulle upp och jobba, så när jag gick in och skulle ta på mig mina kläder så tänkte jag vilken konstig lampa de har tänt i köket eller glömt släcka kvällen innan. Men när jag kom runt krönet in i huset så såg jag att det hade precis börjat brinna lite grann på högerflanken på Möllan. Så att, ja, då insåg man ju att det var inte mycket att göra för det. Utan fick man ju ringa 112 och väcka resten av familjen. Då. Ja, sen var ju hela karusellen igång på riktigt. Ja. Det här blev en väldigt värme här. Ja. Jag hade en fönsterruta där på hörna som sprack. Och precis byttat ny ytterdörr och där, det var så varmt så att färgen började bula sig. Så att visst, handtaget på om man tog det var ju jättevarmt. Om vi ska prata om branden i Skivarp så var det här ett tillfälle då han hade lyckats komma undan våra spanare i ett kortare ögonblick. Och då brinner Möllan samma natt som han då är borta från våra ögon. Varför Möllan valdes, det är någonting som han själv, det är ett kulturobjekt. Han är från de här trakterna, han vet vad det betyder för ortsborna. Det är vad vi kallar för deras Eiffeltorn. Det är helig plats, det vet Borgström om. För det är ju en jättesorg alltså. När man har levt med Möllan och flyttat hit till Skivarp och varit liksom granne med Möllan i så många år. Och så bara är den borta. Det är en jättesorg. Möllan i Skivarp är ytterligare ett försvunnet kulturminne signerat Ulf Borgström. Men förutom kulturminnen har Ulf Borgström sedan 2008 börjat rikta in sig på bostäder. Den första branden upptäcktes i morse vid 6:30 och inom loppet av 2 timmar kom larm om ytterligare 3 bränder i centrala Simrishamn. När sedan polisens informationsansvariga vid 10:30 körde mot Simrishamn
mötte hon Skånes mest kända pyroman som färdades på cykel från platsen. Jag skulle ta mig in till Simrishamn för pressinformation helt enkelt, och då kände jag igen honom på cykel. Den 45-åriga mannen omhändertogs av polisen i Tommelilla och fördes till Ystad för förhör. 45-åringen anhölls vid 4-tiden, skäligen misstänkt för mordbrand. Han ska ha sagt efter bränderna i Simrishamn att han tyckte att det var snällt ändå att tända eld så sent som 5-6-tiden på morgonen, så folk hade en chans att komma ut. Där har man, om man ska uttrycka mig, ballat ur helt och hållet. Och det är vad vi tror också att han har gjort här. Att nu bryr han sig inte längre. Mellan 2008 och 2010 misstänks Ulf Borgström ha anlagt 34 bränder, varav minst hälften riktades mot byggnader där människor kunde finnas. I slutet av 2010 börjar Borgström närma sig slutdatumet som han tidigare nämnt, då hämnden på samhället skulle vara över. Den 21 november har vi naturligtvis en mycket intensiv bevakning på honom. Det är inte uniformerat längre. Den dåliga övervakningen är mycket svårare. Det går alltså att missa. När tennishallen då brann var vi mycket nära, men inte tillräckligt nära för att kunna gripa honom. Man visste att han var i sandskogen någonstans, men man visste inte exakt var han var någonstans. Tack vare att här var patrull så pass nära så kunde den här branden åtgärdas ganska snabbt. Att det blev ingen övertänning. Den intensiva bevakningen gör det svårt för Borgström, men en dryg vecka senare tar han chansen. Polisen har tappat bort honom, men vet att tingsrätten kan vara en måltavla. Då är vi på Bollhusgatan 8, och det är den plats där Borgström greps för anlagd brand i den fastigheten som ni ser här bakom mig. Det är natten mellan den 1 och 2 december. Han kommer ut från porten 02:36 för att vara exakt. Vi har då under dygnets gång här fått indikationer på att han finns någonstans i närheten. Vi vet inte var han är. Han har utsatt tingsrätten för hot, och tingsrätten ligger i samma kvarter lite längre ner. Det resulterar i att vi har satt span folk på i stort sett varenda objekt som är tänkbart att han kan göra någonting på. Så också här, alldeles utanför den här fastigheten, står en spanarbil med två poliser, civilklädda, och gör sina iakttagelser. Och det är de som också ser när Borgström kommer ut från denna porten vid tidpunkt 02:36. Vi blev väckta kvart tio i tre på natten av brandmän som stod och bankade på vår ytterdörr och bara skrek: vakna, det brinner. Där förstod man ju att det var skarpt läge, så att det var bara till att samla ihop familjen och klä på sig fort och komma ut. Det tar ungefär en halv minut att konstatera att det brinner mycket uppe på vinden. Det hade blivit en total övertänning om det här får fortsätta i några minuter till. Och de på översta våningen hade inte klarat sig, för de hade inte tagit sig ner själv. Jag var inte ett dugg förvånad att det var gryningspyromanen. Det hade ju skett två andra små bränder i stan samma dag, på dagen innan. Så att spekulationerna var redan igång i stan. Jaha, när ska han sätta fyr på nästa grej? Så att jag tror inte vi blev särskilt förvånade. Han lämnar fastigheten med strumpor över sina skor. Detta är någonting han har lärt sig från våra tidiga utredningar när vi tar skospår. Att om han sätter strumpor på skorna så kan vi inte ta några spår. Så att ungefär 700 meter senare som han hinner gå grips han. Han döms för grov mordbrand. Han får 8 år på det. Då är det väldigt många som ställer frågan: varför får han inte mer? Och detta är för att det är ett brott vi åtalar honom på. Åklagaren väljer här att inte ta upp andra gamla utredningar som kanske inte är helt säkra, utan väljer att åtala på en säker utredning för att kunna få en fällande dom, och då blir straffskalan mindre.
Borgström sitter nu till någonstans mitten av 2016. Och då är han en fri man igen. Allt tyder ju på att han kommer att börja anlägga bränder igen. Och om möjligt så blir det ännu värre än det har varit. Men det kommer att vara minst samma omfattning som nu. Att det kommer att brinna i bostäder, flera bränder samma natt. Det året som han eventuellt släpps så kommer det att skapa en ny otrygghet och rädsla. Det har präglat Ystadborna väldigt starkt. Så att det kommer att bli en period av otrygghet och rädsla när han kommer ut. Man har ju bara haft tur än så länge, anser jag, att ingen har dött av det här. Så jag är övertygad om att kommer det fortsätta så kan man inte ha den turen hur länge som helst. Utan jag tror att någon kommer att omkomma av det här.